Uppgift nummer två, beräkna vinkeln V. Så har vi vinkeln V här och vi har fyrhörning. Så vi har fyrhörning som är 290. Fyrhörning har vi V plus 90 grader. Adderar vi en till 90 grader. Adderar med 43 grader. Är lika med 360 grader för en fyrhörning. Så har vi V, där har vi allihopa, så har vi 180 plus 43, 223 grader. Är lika med 360 grader. Om vi subtraherar 223 grader till båda led. Så att den här blir 0, så har vi vinkel V måste vara 7, den här blir 6 blev 5, 3 och sen 137 grader.